Okej, vi kör. Välkomna hit allihopa. Jag heter Sofie Zetterström, jag är vice vd för Inera och ska moderera den här dagen. Och jag har med mig en kollega. Thomas Littner, avdelningschef också på Inera. Trevligt. Jag tänkte, vi körde ju en konferens om AI för ett år sedan. Var det någon av er som var med då? Ja, men det är ju många. Vad kul. Och den blev ju så himla bra, tyckte ju vi. Så att då ville vi göra en upprepning. Vad har hänt? Det händer ju så mycket inom det här området. Så på ett år så hinner man ju åstadkomma en hel del. Så att det ska bli väldigt spännande idag, tycker jag. Eller vad tycker du? Ja, nej, men det är väl bara att titta på programmet. Så finns det ju en del liksom nya saker som inte fanns för ett år sedan. Och nya initiativ som vi kommer att prata om. Och så där. Så att det är kul. Och när du tänker på AI, vad tänker du liksom, vad kommer vi se framöver? Vad kommer att vara de viktigaste inslagen, tror du, i samhället? Ja, det var en lätt fråga. Nej, men jag tänker så här. Och jag har smygtittat lite på nästa, liksom, nästa presentation som handlar om liksom, den utredningen som DIGG gör om var i sektorn eller var i samhället i offentligheten vi tror ändå att liksom, AI ska kunna mest nytta. Och icke förundra så tror jag liksom, även som om man smygtittar lite att healthcare och hälso- och sjukvård är en väldigt intressant bransch där vi tror liksom, att det finns nyttoaspekter. Jag tänker hela vägen från kundupplevelser egentligen till liksom vårdens processer runt framförallt diagnostik som jag tror jättemycket på. Mm. Så där tror jag en nyttan finns för oss. Och du då? Nej, men jag tänker på något helt annat som jag ser fram emot jättemycket. Jag bor i Stockholms innerstad. Jag längtar efter självkörande bilar. Nu är alla så himla arga på de här elektriska sparkcyklarna. Ja. Men man borde väl vara arga på bilarna istället, tycker jag. Som körs av människor. Ja, jag ser fram emot när hela trafiksystemet är helt AI-baserat och vi inte pratar om bilar längre utan om fordon. Mm. Men det kanske dröjer lite innan vi är där. Mm. Men om du tänker på farhågor då, vad tror du, liksom, vad är riskerna? Vad kan man vara rädd för när det gäller AI-utveckling? Ja, vad kan man vara rädd för? Man får ju lite såna återblickar till gamla filmer som War Games och sådär. Men det kanske inte riktigt är det jag tänker på. Jag tänker nog på den här, som vi pratade lite om det innan Sofie, liksom det här, att den här digitaliseringen eller liksom mer AI-hjälp som finns i samhället och de tjänster och de appar vi använder, kanske den här osäkerheten på att om man vet att det är en människa eller en dator som faktiskt utför den här tjänsten eller finns bakom den här telefontjänsten eller som tar det här beslutet, den kanske liksom man kan fundera lite grann över. Så tänker jag också, och där är vi ju redan. Vi pratar ju om fake news. Det finns ju redan exempel på klipp, YouTube-klipp, där man ser Barack Obama eller någon annan prata och egentligen är det inte han som pratar. Mm. Så där, källkritik, det kommer ju bli viktigt. Men vi har ju också lite inslag om just liksom etik och kanske lite moralaspekter inom AI idag också. Ska vi titta snabbt på agendan innan vi går igång? Mm. Hur det ser ut? För vi har ju försökt samla lite olika perspektiv här. Så vi ska ju börja med DIGG. Mm. Och det ska ju bli jättespännande. En ny myndighet som har börjat ta ett grepp om hela det här området. Vi har AI Innovation of Sweden som ju också är en ny företeelse. Och som har ingått ett partnerskap med SKR som de heter numera. Ja, det är lite svårt att lära sig men vi övar ju mycket så här. Och Arbetsförmedlingen ser jag fram emot att lyssna på. Mm. De är ju väldigt i hetluften nu men jobbar mycket med digitalisering. Ja, kanske helt nödvändigt. Ja. Mm. Eftermiddagen då? Mm. Då kommer lite grann från oss Inera där vi berättar om vårt initiativ runt att faktiskt digitalisera eller göra en chatbot på 1177. Mm. Och där det faktiskt inte alltid går bra, det vill säga där det faktiskt finns lite förtecken i, lite runt juridiken som är svåra att hantera. Liksom. Så det ska vi också berätta om. Och sen kommer just då Manolis som också kommer från Inera och berättar lite grann om vad det finns för utmaningar runt just juridiken som kanske inte hänger med i den här snabba utvecklingen. Så att det tycker jag också är ett viktigt liksom, inslag i det här. Och sen kommer Marcus och kommer berätta lite mer om ett kommunalt perspektiv. Och sen naturligtvis kommer Göran som var med även förra året och liksom gör den här spaningen som jag är nyfiken på. Vad är det senaste och vad händer i världen runt AI? Så att den blir spännande. Det brukar vara väldigt kul så jag hoppas att alla hänger kvar ända till klockan 16. Mm. Men vi kör väl igång.